L'avant de pointe qui joue à Rotterdam. Et qui marque. Et qui marque. 33e minute de jeu. L'équipe de Suède mène par 1-0, but marqué par Kinvall. In maj, passet väl, of juni, säsongen efter, var Brasilien i Sverige. Det skrote Brasilien med Pelé och alla de skrotiska där. En hundmakt, en Europa-tour. En spelade till en europeisk plog, under andra i Göteborg till Sverige. En tonstånden väg med 2-1 får. 5 minuter får ett ägde. En det var en sensatsin naturligt. Man tog makten på lejen i Mant Anders dritväg. Du skulle förlora med dritväg. Man gick makten i 2 dolpunter. En annan här fick Naderand hårt att i 2 dolpunter så lade sig in i en upp nillense. NOS of Suits. En dag där upp Nader inte land. Här Feyenoord kobelt. Folkens mig har byggt oss ett sjulukkohet upp det göjt tidsstipp de 2 dolpunter till marken. En där stånd fel in det kranten naturligt och böjde in i Bötland, tänker jag. En kleine sved 2 dolpunter till Brasilien, det var skrotligen dit här. En där får jag byggt kontrakt för krig, tänker jag. En ton var sett en 2 dagar klar och fann det halv dag. Jag skickade över en dag när Amsterdam kontrakt tecknade en till Ruchnesved. En ek var skjulke hur det gick fullt att det skjut var. Svensson, Kinvall, c'est dangereux. But de Kinvall. But de Kinvall. But de Kinvall sur une passe de Svensson. Nous allons revoir l'action. Nous allons revoir l'action. Magnusson vient féliciter son camarade. Vad det visst var nytt tuff fel. Det visst väl vad det en plog var Rotterdam med Ajax och PSV så det visste jag väl. Men jag visste inte hur ett fotboll var, så det säger man väl. Att Feyenoord rikaste klubb var, har jag så hårt en gelesin dit här, fordat jag själv där skinn naturligt. Det klingde väl hårt, en foral med så fel supporters. En att du är det 5 fyrsjes, här med vi alldeles dårskjönna om en kontrakt för tecken. Du fick skjöland om 12 fyr, så vet du, en 5 fyr skinn gick upp till flikt och vet hur ruknas vi det. Med en kontrakt tecken, du stod vars 5 svar ur det där så. Ja, det är det chauffol i Amsterdam upp ur Schiphol. Vars helt skjut, helt liv, frindelik och så. Väl en bit hårt vad det själv beträffat, vad Marik, nej, jag fann det skjut. Jag fulde att se mig vill det hemme, det var. Det är det västra vars av Spanien, teg Sparta. En jag spelade teg Theo Lazaroms. Det var sitt snus för mig. Låt det komma hem på Feyenoord dock. Men det måste vara att förträcka ut Sverige. Och de där chapen spelen var i Norrköping. Helt belangrike vettstrad. Till AIK Stockholm. Vi ligger alla bara i topp från den svenska kompetitionen. En var vunnen med 6-0. En gick makt i 4 dolpunter. Vi skriver min bästa vettstrad i Norrköping. Det var min lätsta vettstrad. En alltså att så när han tänkte att det var helma skäck för Sverige beskripp publik 20,000 stunden alla i mor upp när det bästa i gås drar från ett fält den gick var naturligt helt lycklig men och en bit angst på att sal nu ska börja i Nederland jag begrep nix från det där Harry Bill var där det var skjut för mig alltså med den svede satt där. Erik vet nog att Harry sagt till mig, tänk mig att jag mot mig längre. Min hemolein må ju dus en bättre... Goddag min hemolein, säger jag. En jag dacht, vad nu? Jag har också sagt, dag min hemolein och så iets. Det eerste. En eikeik, så ja, hallo. Så iets. En dan in en zondag, nadat ik 1 of 2 trainingen heb meegemaakt. Met Wim Jansen en alle die grote sterren, Molein en zo. Var suttus 0-0. Gick märkte en gol med ett hand. Det var alles. Det var sitt debut i Feyenoord. 0-0 var sett en spelare till Lassons. Jag hade en in ett beskinn en bit möjlig. Jag ville det ball in the deep det här. 1-2 kjösen sulke ding. En ett beskinn kloppte det nytt med mina andra spelare. En hund begrepp säkert mig också nytt. Men jag tog den ens en beskinn från Söjbenen Sester. Ton beskönning mer till skåren. En ton fulldick
ju man mer töjs åt det sig. Enig magte dock tvejen tvint ett dolpunter att erste är du så släkt var sett nytt. Men i vinterman det här blir kring en 4-5 västra det nytt skjort. En tonstånd till ner krant naturligt, miska upp och vet inte kväll. Men det var snitt så läk. En och journalister kom in i stadion efter mina brokska frågor vad hur är ju här med Julie Sjödan med till Sveid, Snexen, Sulkedinge. De måste ju väl optimistiskt bli för.